Nu har vi verkligen ingenting alls kvar här. Och vi börjar med... Va? Vad är jag? Nej hörni, ni som har sett i alla fall mina livestreams på fredagar klockan 15 kör jag livestreams. Mm-hmm. Ni som har sett dem har märkt att jag har flyttat mitt kontor och det här är den första officiella videon som jag spelar in på det här kontoret. Alltså det känns så nice. Älskar hur det ser ut här bakom. Ja, det känns riktigt, riktigt nice kan ni veta. Idag ska vi spela någonting jättekul. Jo, ni har ju redan sett det i titeln. Men vi ska ju spela Bloxburg. Ska vi se här. Grejen är det, jag har det här schyssta huset. Det är ett väldigt, väldigt schysst hus. Men. Jag har lite så här tankar hur jag vill ha mitt hus i Bloxburg. Jag vill att det ska vara pampigt som Thomas och sådär. Jag vill inte ha det så här. Det är fräscht liksom. Men jag vill ha ett fett pampigt hus. Så jag tänker liksom att nej, vi river hela skiten. Oj, den här behövde jag göra någonting åt verkligen. Vi river hela skiten tycker jag. Så det här blir jättespännande. Vi går till postlådan. Man kan ju göra det här också tror jag men. Vi går till postlådan, det är mycket roligare. Så, vi går in i building mode i alla fall. Så river vi allting. Build mode. Och så gör vi så här, kan vi bara dra? Kan vi dra allting? Dra så här, får vi massa cash nu då? Det är ju inte mycket jag vill ha, jag vill, den här välkomstskylten skulle jag väl kanske vilja ha kvar. Men inget träd, det kan bara gå bort. Vad vill jag ha kvar? Alltså nej, vi säljer allting. Vi säljer rubbet så får vi väl se vad som händer. Nu har vi verkligen ingenting alls kvar här. Och vi börjar med att bygga. Vi har rätt så mycket cash vi kan använda. Vi behöver nog kanske köpa till lite. Det är om vi ska göra den här lyxvillan som jag har tänkt att jag vill göra. Eller typ det här slottet. Men vi börjar med att kanske göra lite väggar. Det är väl ett bra tips. Nu är det ju så att den här tomten är ju liksom... Det är en stor tomt. Så att vi kan göra så att vi har en lite schysst... Vad vi ska göra? Vi kanske börjar med första väggarna här. Jag tänker liksom det lättaste att bara börja typ som en fyrkant så får vi liksom leka runt lite sen. Så. Oj, det där var helt fel. Ja, den där får vi radera. Så. Ser ju väldigt likt ut det vi hade tidigare. Men vi ska se. Okej. Först och främst. Det lättaste att göra så här tycker jag. Jag vill att det ska gå ut här, kanske. Samma sak där. Jag har ju Heddas bil just nu eftersom att hon har inte körkort. Så att jag har den. Så vi kanske borde göra ett litet garage för typ bilen och allt det där. Vi ska se, hur många ränder har vi? Eller block. Är det där rätt? Vi kikar. En, två, tre, fyra, fem. Ja, det är lika många block. Vad bra. Jag skulle vilja ha rund. Alltså man skulle kunna göra runda liksom. Att det ska vara runt istället för fyrkantigt. Det är det jag känner. Ja, vi fortsätter. Ett prinsesslott säger vi. Om vi bygger väggar. Jag känner så här spontant. Jag skulle vilja flytta allting. Faktiskt. Jag vill flytta allting mer utåt. Så vi gör om det här. Jag tror att det här kommer ta en liten stund. Men jag känner så här. Det var rätt men inte riktigt rätt.
Så. Jag vill att man ska kunna komma in så här. Det ska ju vara värsta coolt här, tänker jag. Det där är min inventory. Om vi tycker bygger om här. Jag skulle vilja se rutnätet lite bättre, men det får gå. Vi ska ju plats med pool och sånt, får man tänka. Så att om vi börjar typ härifrån. Där kanske vi börjar. Ja, ser bra ut. Och sen så bygger vi ut där. Börja likna någonting. Så. Och så gör vi den här typ utbyggnationen. Men jag tror att vi ska. Här vill jag nog ha en schysst utbyggnations här. Vi har 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Så där ska det gå. Så tar vi en utbyggnation till. Det ska ju se prinsessigt ut liksom. Det ska kännas som att jag bor på Royal High igen. Igen och igen, men ni fattar. Så. Okej, vad dumt när man gjort ett fel där. Måste jag bara riva hela skiten. I don't like it, men vi får göra om bara så där. Så. Fasen, det här blir skitschysst. Oj, den där ska vi inte ha. Så. Alltså jag tror faktiskt, alltså det här kommer ta tid hörni. Tror inte ni att det här kommer ta lite tid? Det känns som det. Alltså jag har, jag känner att jag är så petig nu när vi väl ska bygga ett slott-ish. Så det känns som att jag kommer vara skitpetig hur vi nu gör allting. Det ser trevligt ut i alla fall det här. Vi ska göra någonting så att det blir lite mer spännande utbyggnation här med, tycker jag. Jag undrar om vi ska göra så här att jag vill ha liksom en cool cool-ish pool. Ja, det där såg inte bra ut, men jag skulle vilja ha en cool pool. Och tänk om man inte skulle kunna gå in så här och se poolen liksom halvt inne i byggnaden. Vad tror ni om det? Vi får väl se hur vi löser det. Först och främst måste vi typ hitta nästan mitten. Och om vi gör så. Och hur många rutor har vi? Vi har 6 rutor där. Vi ska vara 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och sen 3 rutor ner. Och sen där. Oh my god, det här blir så bra. Det här kommer bli sjukt bra. Däremot så måste vi riva hela den och så måste vi bygga väggar igen. Ah, det här kommer ju bli asgrymt. Ja, jag tror på det här alltså. Det här tror jag verkligen på. Vi ska bygga också så att vi har staket runt allting. Det kommer bli skitgrymt. Och här så ser vi en massa folk som står och typ så här tittar och kollar vad jag gör för någonting. De är verkligen nyfikna tror jag. Men vad tror ni? Det här är min första mall. Så att jag tror det här kommer bli skitbra. Kanske 2 våningar, 3 våningar, 4 våningar. Vi får väl se. Jag gör så här. Vi kör en liten snabbspolning när jag bygger det här coola huset. Det här kommer bli en lång video känner jag alltså.
beredda nu? Är ni verkligen redo att se det här? Jag hoppas att ni är. Och tack så hemskt mycket till alla som typ donerade mig pengar och stod och tittade på när jag gjorde det här projektet. Alltså, det här har tagit en och en halv timme och jag är långt ifrån färdig. Ni ska få se hur det typ ser ut. Alltså det kommer ju bli mer, det kommer ju bli mer, absolut. Ni ska få se här. Jag ska bara gå ur själva byggläget. Och så ska ni få se här. Det är fortfarande folk som står och kikar här. I know. Men jag kan inte släppa in er nu. Utan det här ska bli en liten... Oj, den där väggen behöver göra någonting. Okej, det var någonting som hände där tror jag. Förutom den här superpumpiga entrén så kommer man in här. Man kan gå upp för trappen till en övervåning. Och här är min prinsessäng. Oh my god. Man kan gå ut här. Här är en bubbelpool. Oj, jag behöver betala mina räkningar först. Och det är nog ändå inte så skönt att bada den här bubbelpoolen just nu känner jag. Vi stänger igen här. Vi har en toalett. Ta-da! Asgrymt! Som sagt, det behövs ju göra mycket justeringar här fortfarande. Eller justeringar. Det behövs göras en hel del. Vi har grunden i alla fall. Vi har... Nej, vi ska inte gå till jobbet. Vi har i alla fall ett kök. Vi har en liten typ badrumsrum, chillyta. Ser nice ut. Jag borde göra dynorna i samma färg som de här. Faktiskt. Det såg jag på en gång nu. Om man går ut här så har vi poolen. Behöver också fixa till lite extra på den. Åh gud vad skönt det var att ta en liten dopp nu i poolen. Nu när det var så här regnet och kallt. Usch. Nej hörni. Vi har fortfarande en hel del att jobba på. Den här ytan måste vi absolut göra någonting åt. Tack så mycket för er som stod och kollade på hela tiden. Det var skitkul att ni bara stod och hejade på mig. Det var flera personer som var här. Och det tyckte jag var jättekul. Fint hus, tack. Ni var så himla bra, så ses vi. Hej då!